Ett mål på sex perioder. Tränare är ju inte så nöjda med det. Vad säger du själv om det? Nej, absolut. Det håller inte längden. Och det är något vi ska jobba på när vi kommer hem och jag tror det kommer att bli bättre då. Vad är det som gör att det kommer att bli bättre? Nej, men jag känner väl att vi har chanserna men vi sätter inte dit dem. Och sen drivet på kassen måste bli lite bättre för att det skapar rätt mycket kaos om man driver på mål. Och det kommer situationer som öppnar kassar och sånt som man kan stänga dit dem. Du stänker ju trots allt dit den enda kassen. En riktig fullträff får du på då? Ja, jag får en bra pass av Lerby så det var bara tur för kung och fosterland. 5-3 ska du ju ändå vara mål va? Ja, det tycker jag. Matchen idag då, jag tycker ni är bra med i alla fall första halvan av matchen men sen är ni inte alls med tycker jag. Nej, men jag håller med. Första perioden tycker jag spelar helt okej. Sen när de gör 2-0 tycker jag vi rycker upp oss, skapar lägen och sen i tredje vi går för det lite. De gör mål och tyvärr, vi sätter inte våra chanser. Det som också Peter tycker är att ni kommer inte riktigt med fart, det är dåligt i mittzon helt enkelt. Vad säger du om den analysen? Nej, men jag håller med tajmingen. Det sitter inte som det ska tycker jag och passningarna, första passen håller inte och det är något vi ska jobba på. Det har varit en tuff vecka här med mycket bortamatcher, överhuvudtaget en tuff oktober med mycket resor och hela köret och ganska tunn trupp. Hur är det med slitaget? Nej, men jag tycker vi är en stark grupp och jag tycker inte det har påverkat så mycket men det är klart. På något sätt påverkar det att åka på buss nästan varannan dag och bara hemma i, vad var vi hemma 15 timmar. Vi mötte Frölunda eller vilka möter vi, skitsamma. Så det är klart det tar på energin men vi är stark grupp och jag tycker vi håller tillsammans. För din del väntar ju också ett ganska roligt äventyr här nu i sista turneringen inför JVM. Hur ska det bli att komma iväg på någonting annat så att säga? Nej, men det klart det är roligt men samtidigt vill jag inte lämna laget men vi har ju uppehåll så det blir extremt roligt att dra på sig Sverige-tröjan igen så det är nära, alltid. Efter din höst här i SHL, tror du har bra chans? Det finns bra spelare ute som gjort, Bemström har gjort riktigt bra, Södergaard och alla dem så det är tuff konkurrens, självklart. Är du inte lite väl ödmjuk nu bara? Nej. Jag vet inte. Jag vill komma med över allt annat. Jag ska göra allt för att komma med, men jag vet inte.